There we go. Ooh. För det första så går inte en normal människa in i en sån där jävla hiss. Paco! Fan, tänkte han eller? Ja, ni får vänta tills den här dimman har slutat. Ska det se ut så här? Behöver du lite nya tänder? Ja, ja, varsågod, sitt här, fina stolen. Titta. Sluta! Man öppnar ju alla skåp för att man kan. Just in case. Vi ska rädda våra barnen! Åh ja! Barnen! Var är ni? Det var länge sedan jag hörde dem ropa på mamma. Mamma. Kan man inte öppna dem underst längre? Tänk vad mycket kul vi har missat bara för att jag slarvat med det. Oh, en knapp! Nej. Vadå? Low temperature. Holding. Jag fattar inget. Let's go! Are there no ugly pigs down here? Of course there is. Okay. Mr. Funny Pig. Silence, do not. Oh, en sån där lucka till. Nej, men titta, de vill att vi går in där. Det vill inte vi. Men vi vill inte. Ska vi? Ska vi? Det går inte. Kan man hoppa upp där? Nej, det går inte. Det går inte. Vi ska säkert hitta någonting att stå på. Ska vi ta den? Vad ser vi med den?
Och en lapp. Ja. Creepy shit. Over there, place it in the corner. What? You think I speak Prussian? Do I look like an inbred hawk, sir? Who gives a damn what it contains? Just set it down carefully and leave me be. Den var ju stängd. Nej, men det är en grismask. Vi är på rätt väg. Det var ju synd. De är så jävla söta, alltså. Nej! Hello. What's up? How are you doing? Jag ner lampan. Jag blev så rädd så jag släckte lampan. Vadå, är de bara luft då, eller allihopa? Eller var bara han ett spöke? Kanske var en hon? Maybe it was a girl. An unhappy girl. Yes, maybe. Jag vet inte, det är en stängd dörr. Det är det att dra i den, för att man kan vara så själv när man är med redo för. Varför får inte jag ett vapen? Jävla spel. Fy fan, alltså. Hello? Vilken väg hade du tagit? Nu är farlig luft. Det var det. Men var det off? Aha, oj. Ska vi göra något med mig nu? Ska vi ta med oss en sån ifall vi stöter på en till sån kanske?
Jag tar den då. Why are you doing this to me? Oj, jag flashade. Det är så bra jag. Skrämmer skiten i mig själv. Det är så jävla bra med dem. Det är bra. Jag kör nu. Vad kan hända liksom? Barnen! Barnen! Nallen! Men, måste det låta så då? Barnen! Sick fuck. Nej, men nu har vi gått runt. Aha, lurigt. Hello? No, no one here. There's no one home. Okej. Ta ett djupt andetag. Geronimo! Bam, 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 bam. Men vad fan, är vi här igen? Alltså, vad fan? Så du haft med oss den där hit ner, eller? Och lagt här. Vi går den här vägen. Vad heter den nu då? Low temperature storage. Brr. It fell onto his hands and they eroded in front of you. To stumps. To stumps. Next time we will use an equal mix of infusion vitae and orgone disperser. No, no, just take him out. You can dump him in the river for all I care. Dump him in the river? What the fuck? I don't care at all. Just dump the fuck. Low temperature storage. Gissa hur många grisar det finns där inne? Nej, men jag vill ju... Jag vill ju... Hello! Åh, en lapp! How can a man shit so much blood and still live? Ta väl ändå. Såklart. Hit bort. Och så är det grisar här säkert. Det är grisar här. Spring emot den här för fort. Bobby! Grisjävlar! Jag är infekterad.
Det fattas det en i alla fall. Åh. Här, tryck på knappen. Okej då. Nej. Nej. Då går vi upp. And then bum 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 bum. Det är någonting med dig. Lägg dig där istället. Nej men på riktigt, du ska ju någonstans. Var då? Var någonstans? Jag har inte sönder den. Alltså en massa ljud bara. And then come on. Yay, we're free! I don't want to be free. Hello! Blood. Down here, Daddy. Faster, faster! faster! Fucking kids. Okay. Ah, man kunde. Sorry. Jag hör där nere. Geronimo! Let's keep going, let's keep going, let's keep going. Nej men gud. Jesus. Isn't it dangerous allowing this filthy discharge to collect so close to the core? We can use the flow to drive the turbines. There will always be a torrent of excreta flooding through these tunnels. We can use this to supplement the steam production and ensure constancy. God, the stench! This fecal matter is the true product of the age.
farligt, eller? Nej. Okej, fortsätter. Var är jag någonstans? Springer åt andra hållet. Hata spelet. Tjatar han. Ja, precis. Han så ringer hela tiden. Ska jag ner dit? Slash. Nej, det är fel. Det måste vara fel. Jag måste öppna. Nej. Fel. Aha! Åh, och stryka. Aha, let's get one. Men nej, var är vi vanis? Sluta nu! Det har blivit lägre vatten. Det var bra gjort. Det var där vi gick förut. Va? Jag är lika bra springa. Jag vill inte dit, att jag vill hitåt. I helvete. Fan också, så måste jag. Okay. What's this way? Interesting. Very interesting. But we can save them. We can set them free. We can replace a rotten old world with a clean new one. Mr. Mandus, you sound every bit the fanatic. Well, how can I be otherwise, Professor? How can any man of ethics simply stand by and watch this world drown in its own excrement? And your engineer, this visionary with whom you embarked upon this course, does he share your views? Indeed he does. The poor fellow has seen it all before. Now, this is not the first great civilization he has wept for. And so you set about things immediately upon your return. Naturally. These things cannot be left to rot upon the tree. And sponsors were remarkably easy to find.
I tell you, Professor, a trail of greed brings rich men to your door like pigs to truffles. All right then. Var är det hit vi går eller? Eller var ska vi gå? Let's do this. Come here. Ooh. I've seen this before. Is it that, huh? And then... Dot, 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 dot. Houston, we have a problem. Hello? Oh, it's done. So, thank you. Och alltid vill man gå tillbaka. Kolla, det är deras smörgåsbord. De bara... Mmm. Vad är det de äter? Jag vill inte veta. Shit, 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 shit. Jag vill inte veta. De har till och med musik. Alltså det här spelet. Så jävla sjukt. Okay. Jag fick något i... Nej, jo. Dear God. And I will not think of what I've seen. It's okay. Oh, that's so sjukt. Med klossar. Kan öppna dem mer eller? Alltså. Shit. Ja, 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 lampjävel. Kom igen. Öppna. Öppna. Hallå? Hej. De är inte så farliga när de är inlåsta. Okej, vilken dörr ska vi ta? Okej, Sleeping Beauty, do not disturb.
Shit. Nej, jag ångrar mig. Eller va? Så jävla mycket. Det är jävligt lätt att gå vilse här, måste jag säga. Vilken dörr var det nu? Jag minns inget. Det här har vi inte varit. And down we go. Oh shit. Vänster, höger. Höger. Ner. Jag tror att vi ska ner. Jag ska säkert ner. Sorry. Oh my god, jag dör snart. Se upp. Nej, det går inte. Alltså, jag dör snart. Jag behöver plåster! Bandage! För fan! Okej. Jag visste inte att man kunde dö i det här spelet. Säkert inte många som gjort det heller. Ja, la la, skaka loss. Go away. Steg upp. Ska vi upp? Ska vi säkert inte upp. Så långsamt! Come on! Var inte här vi var då? How should I know? Det går inte att komma av steg. Och det går så fort också. Light. Vad är för något? Hjälp. En dörr. Okej. Okay. Ah, nytt kapitel. Äntligen. Tuffa tider. Let's go. Through that door. Vi ses nästa avsnitt, om det nu blir något.